På söndag kommer upplösningen av djungelns hemlighet. What the hell are you doing? Nu hotar en belgisk äventyrare att förstöra dalen för alltid. I think that it's time we call our friends. Och hoppet står nu till vännerna från England. På söndag klockan 7:10 visar vi den sista delen av djungelns hemlighet. Är du trött på din frisyr? Misströsta inte. Prova en ny spännande frisyr med Topsy Tail. Den nya otroliga frisyrfixaren som skapar fantastiska och unika frisyrer på ett ögonblick. Det är så enkelt att använda. Kan du fixa en hästsvans så kan du också klara det här. Sätt Topsy Tail i mitten av hästsvansen, dra håret genom öglan och du har fått en ny och vacker frisyr. Det har aldrig funnits något liknande. På samma sätt kan du gå vidare och mycket proffsigt skapa en mängd nya spännande frisyrer som passar till alla tillfällen. Och du gör det på ett ögonblick. Allt du behöver veta står i glamourguiden som följer med. Topsy Tail är lätt att hantera och proffsig. Skapa en imponerande frisyr som om den vore gjord på en salong. En frisyr man kommer att lägga märke till. Kanske över pannbandet eller varför inte använda ditt favorithårspänne som pricken över i. Det spelar ingen roll vilken typ av hår du har, men Topsy Tail ser ut som om du varit hos frissan. Topsy Tail är också bra när du har axellångt hår. Prova Topsy Tail och skapa en attraktiv och piffig frisyr. Även barnen gillar Topsy Tail. I skolan, på fritiden, när som helst. Ha kul tillsammans och prova alla de olika frisyrerna. Nu kan du skapa något nytt med ditt eget hår om du beställer det nya revolutionerande moderedskapet Topsy Tail. Titta en gång till så enkelt och snabbt det går att skapa en unik Topsy Tail-frisyr. Glöm inte att du också får glamourguiden med beskrivande foton och illustrationer till alla dessa fantastiska frisyrer. Beställ nu så får du också veta hemligheten bakom denna fantastiska hårfläta. Du blir förvånad över hur enkelt det är att skapa denna eleganta frisyr. Skapa många nya frisyrer med Topsy Tail, det fantastiska hårredskapet. Ring TV-shop och beställ Topsy Tail. Du får hårredskapet, glamourguiden, beskrivningarna till den franska hårflätan och sist, men inte minst, en 12 minuters instruktionsvideo med många läckra frisyrförslag. Ring på telefon 0457 444 44. Vi väntar på ditt samtal. Och nu förespader Okeno en kortfilm om en känd fransk fotograf. Hej, jag heter Åse Åsenlund och det här, det är den berömde Turbo. Vi två, vi ska vara programledare i Stora Fannen som kommer i höst här i TV4. Och vi kommer att svara på frågor om husdjur och dressyr och massor av annat. Men vi kommer framförallt att hjälpa övergivna hundar och katter att få en husse och matte. Så om du vill adoptera en herrelös hund eller katt ska du höra av dig till oss. Skriv till Turbo, Stora Fannen, box 29300, 10052 i Stockholm. Vi hörs! Ja, då var det hög tid att bege sig till Visby för spader och kenodrag.